Singapore, Vegas, Bulag, kände jag mig så frälst. Jag stannade till vit hos korp. Jag längtade efter fisk. Turen, han frågade när jag kom in. Vad får du lovat, var min gode man? Du ger mig ett ex av tidningen Stjärten. Då blir jag nog på alerten. Ge mig så en dog homo, så faller jag nog i koma. Sen så vill jag basken viska på könet, ty jag blir så pirrig då. Men om jag nu förstår det rätt, så stick i bunten rätt och slätt. Ett ex utav flaskan av fjärten, att torka muskler in i färd, så att den blir glatt och smärt, så sa Ture helt alert.